Det händer så mycket i toklandet Sverige att det är omöjligt att hinna att kommentera allt. Först har vi till exempel prästen som uttalar sig om livet efter döden. Ingrid, vad tror du som präst? Vad händer efter döden? Vi har ju faktiskt egentligen ingen aning. Nej. Eller hur? Det är en fråga om vad vi tror. Och jag personligen tror att vi på något sätt blir mötta av en Gud som älskar oss och som önskar att vi finns. Hon är ju ärlig nog att erkänna att de faktiskt tror att de kommer att överleva sin egen död, men måste sen ljuga om vad vi faktiskt vet för att legitimera den tron. Men det här tar nog priset. Nya Värmlandstidningen har träffat Mohammad som är i chocktillstånd över att Sverige har religionsfrihet. Mohammad Anas Najibe fick en chock när han såg bildekalen med nidbilden på profeten Mohammed. Han vände sig till polisen för att dekalen skulle avlägsnas, men fick inget gensvar. Det strider inte mot svensk lag, säger Morgan Olsson, polisen i Sunne. Det är hets mot folkgrupp, kontrar Mohammad. En profet är inte en folkgrupp, och den som är kränkt via proxy är inte ett brottsoffer. Mohammad har sett bilen flera gånger sedan dess, och han ombads av polisen att ta ett foto av bilen att lämna in på stationen. Men det vill han inte göra. Det är väl ändå inte mitt jobb. Om det nu är så jävla viktigt för Mohammed att inskränka på religionsfriheten, är det inte då värt ett foto? Vi, muslimer då får man förmoda, är gäster i det här landet. Man kan inte förolämpa gäster i sitt hem. Om islamister anser att gästerna sätter agendan, kan islamism avskaffas genom att man låter en demokrat besöka ett islamistiskt land? Alltså, bit mig i röven så korkat det här är. Så när försvinner muslimers gäststatus? Ja, förmodligen aldrig, om det även innebär att privilegierna försvinner.